Så påverkar elpriset dina aktier. Steg 1. Hur mycket el använder din aktie i sin verksamhet? Alla bolag använder el, men vissa använder mycket el, vissa använder lite el. Det viktiga är att kolla upp hur mycket. För tung industri går åt enorma mängder el för att tillverka det de nu ska tillverka. Det är därför det är här vi ser de mest skenande elkostnaderna. Samtidigt finns det en massa teknikbolag som använder datorer i sin verksamhet och de drar ju el. Men den elkonsumtionen är ju så mycket mindre, så här påverkar inte elpriserna lika mycket. Steg 2. Var slukas elen? För elpriset skiljer sig enormt från plats till plats. Ta exempelvis två identiska fabriker, en som ligger i Kina, en som ligger i Sverige. Så kan det vara så att fabriken i Sverige har 4 gånger dyrare el än den i Kina. Så kolla var elen slukas. Steg 3. Kan man föra över kostnaderna? Säg att aktiens kostnader har tokrusat på grund av elpriset. Kan de då höja sina priser mot sina kunder för att kompensera? Det beror på. Har företaget unika produkter, då har man goda möjligheter att höja sina priser. Annars får man kolla hur konkurrenterna har gjort. Har de blivit tvungna att höja sina priser, då har aktien goda möjligheter att höja sina priser. Och sen är det viktigt, är produkten nödvändig för kunderna? Är det så att de måste köpa den även när priset är högt? Om svaret är ja, då har man goda möjligheter att höja priserna. Vilket leder oss till. Steg 4. Tyvärr drabbas inte bara elslukande bolag. Säg att vi har en aktie som köper in och säljer papper. Låt oss kalla aktien för Dunder Mifflin. Plötsligt rusar priset på el. Det får priset på papper att rusa. Och det innebär att kostnaderna för Dunder Mifflin att köpa in pappret ökar. Helt enkelt, verksamheter som själva inte använder mycket el kan ändå påverkas av det höga elpriset. Nu kan du detta. Lycka till!